Tjena YouTube, välkomna till en helt ny video här på min kanal. Det är så här att vi ska göra en hederlig challenge idag. Och det är att efter varje kill jag får så måste mitt inventory roteras. Så har jag till exempel en plats på, har jag en AR på ettan, efter en kill måste den längst bak. Och den som är längst bak måste näst längst bak och så vidare efter varje kill. Jag hoppas ni gillar challenges, lite old school challenges, aldrig gjort den innan dock. Men gillar ni det jag gör, vill supporta mig, då är det bara tumme upp videon, subscriba och använd CreatorCodeKebabBiteShopen, för det supportar mig oerhört mycket. Så hoppar vi in i videon, ha det fett, vi ses. Hej! Det är som så här att vi har samlats här idag för att göra någonting riktigt roligt. Vi ska göra challenge och det är att för varje kill jag får så roterar mitt inventory en gång. Men först och främst så tänkte jag välja ett skin. Jag kan inte köra challenge utan att ha ett nice skin. Det är A och O. Ohoho! Okej, det här kan bli kul. Hur matchar vi den här? Har vi något grönt? Ska vi ta Lokis mantel här kanske? Jag vet inte, den kanske inte passar ändå. All right, då kör vi här. Och det första jag kan säga när vi är inne är fan, oh my god. Oh my god. Skala 1 till 10, hur snygg är denna skinkombon? Skala 1 till 10 nu. Det här måste vara en stark 9. Alltså om inte 10 alltså. Den här är perfectly splendid. Jag har nog aldrig sett en sån här bra skinkombo innan. Den är rare, den är inte mainstream, det är inte alla som har den. Men vi har kommit på den. Fråga dig nu, ska jag spara denna i min samling? Är den värd att sparas? Ja, det är den fan i mig. All right, men challengen är i alla fall så här att jag måste byta min inventory som klockans håll efter varje kill. Och jag får lägga upp inventoryn så som jag vill ha den fram tills jag får min första kill. Okej? Okay? Sen får jag inte liksom justera, sen måste inventoryn roteras. Är ni med? Fattar ni vad detta går ut på då? Men kom inte hit och... Ägd. Ja, vad ägd han blev. Fy fan vad ägd. Så, just det, nu fick jag en kill. Nu fick jag ju fan en kill. Då måste den dit. Den dit. Och den dit. Det här är konstigt. Det här är riktigt konstigt. Nu har jag alltså min AR ligger på C. Och min tag på 1. Det här kommer jag aldrig klara. Det här kommer jag aldrig att klara. Jag kom på denna dumma challengen. Hur ska man klara detta? Jag är ingen som scrollar. Jag kan inte ens scrolla. Scrollar ni innan ni byter vapen? Allihopa, det är en viktig fråga. Är det någon här inne som scrollar när ni byter vapen? För det är noobigt. Okej, 1 har vi den. 2 har vi den. 1 är det jag ska använda nu. Nej. Nej, det var en banan. Så är det att jag tog fram bananen. Nej, han snodde den. Han snodde en kill. Är ni fan bakom det jävla trädet? I really... Nej, det går inte. Jag får ju 2 HP med. Kör vi här då. KB House. Ingen låda där. Så. Okej, men eftersom jag inte fått någon kill får jag ändra nu. Inga shields. Rakt i facet. Ja, men vänta nu här. Ska jag hålla på att byta varenda inventory? Det kommer ju ta 100 år. Det här kommer ju ta 100 år att byta allting. Efter varje kill. Kolla, nu har jag AR på C. Den på ettan. Pump får jag ta. Du drar åt fel håll. Nej, jag drar åt klockans håll. Eller klockans håll, det beror sig på vilket håll man ser klockan åt. Det är därför folk kanske tror jag drar åt fel håll. Men jag drar i alla fall vänster framåt. Oh my god. Okej. Okay. Jag är död. Rakt i facet tror jag. Fy fan! Han fattat det så som hände.
Ja, gör du dina jävla ketchupdansar. Ja, men eller hur? Varför får jag den? Alltså jag har inget emot att få den typ så, men alltså ett sånt prio-vapen. Jag har inte fått någon kill då för att ändra här. Tycker ni att min klocka går åt fel håll? Om jag ändrar liksom. Jag ändrar ju att ettan, den som ligger på ettan ska ju gå längst bak. Den som ligger på tvåan kommer till ettan. Det är väl inte fel håll? Men vad, jag trodde det var schysst. Men han var schysst. Ja, det var han. All right, då har vi fått en kill. Då ändrar vi här nu då. Ska vi se. Den dit. Den dit. Den dit. Den dit. Så. Och så tar vi upp pumpen. Alltså jag dör ju av potato plebs. Det tar för lång tid att ändra. Två lamor, va? Det var en till lama, såg ni det? Där. Så, då har jag fått en kill. Då ska vi rotera. Right, då tar vi den. Kan jag gå och ta den där dumma laman? Nej, laman har gått. Laman is away. Nej, nu får vi fan ta saken i egna händer. Jag ville inte så upp hit. Det var inte det jag ville. Alltså, den är lite weird, den där glidern. Den kommer ut från luften. Kolla nu. Kan inte jag ta den lådan då? Det är det den innebär. Nej, det kan jag inte. Eller? Nej. Hur gör jag nu om jag tar upp en ny pump? Får jag välja den då? Att jag tar upp den på tvåan? Eller måste jag ta upp den pumpen där jag har den andra shotgunen? Samma. Så om jag skulle hitta en pump nu så måste jag ta den, byta den mot den jag har på ettan då. Var det en feting där borta? Det är lite tråkigt att det är så. Men jag köper det. Här har vi en. Nej, det var en kyckling. Där har vi han. Kolla nu här. Roadkill of the year. 1, 2, 3. 3. Nej, inte den på mig. Okej. Okay. Då ska jag byta min inventory ännu en gång. Men jag tar faktiskt upp den. Nej, jag tar faktiskt upp så. Så byter vi. Nej, Måste jag byta nu? Den ska dit. Så hon har det roterat. Nu har jag shotgun på C. Shotgun på C, alltså. Fattar ni? Han flyger in i mitt rumphål. Oh my god. Jag pallar inte dö igen alltså. Jag dog igen. Alltså palla. Nej, kom igen nu då, Emme. Empo in the house. Nu kör vi. Nu taggar vi till. Så det är en hit ifrån. Varför är det alltid en dynamo på mig? Nej, kom igen nu då. Om jag inte säger kom igen nu, Emma, så kanske jag vinner. För det har jag sagt varje gång och dött hela tiden. Där, jag har min kill.
Här har vi en kill. Potentiell kill. Maybe, baby. SMG på ettan. Han är där inne. Joker. Och sladda. Där har vi en Joker död. Thank God att det var en pleb. Annars hade det sett illa ut. Så, ingen pump fortfarande. Han är cracked. Cracked like a maniac. Har jag roterat? Missade jag rotera? Jag har fan missat rotera. Fan. Nej, nu vet jag inte om jag roterade rätt. Skitsamma. Något liknande. Där ja. Det är svårt att rotera när man har en plats mindre. Vi gör så här, vi tar upp den. Så. Och sen roterar vi här riktigt. Nej, vänta nu här. Hur fan var det jag gjorde? Jag gjorde så. Den dit. Den dit. Den dit. Så. Nu blir det rätt. Eller? Vem som skjuter nu då? Ja, det är han. Det är Jonsi. Det är lilla Jonsi. Det här är en bot, Jonsi. Alltså varför dör han inte? Där dog han. Så, då roterar vi igen. Vänta, den blev ju fel den sist. Eller blir det rätt? Blir det rätt rotering när man gör så? Nu är det helt galet här. Fyran har vi AK. Ettan tack. Trean sniper. Alien-skepp alltså. Jag har inga mats. Jag har fan inga mats. Jag behöver typ dra. Vill jag ta han? Hur lever han? Åh, jag tog fram ett medkit. Jag trodde det. Kolla. Det är det som är så jäkla weird med denna challengen. Ja, då roterar vi igen då. Kolla nu så allting blir rätt. Den ska ju dit. Den ska dit, den ska dit, den ska dit. Ja, det blir rätt. Det blir rätt. Ja, men titta. Ännu ett game utan shields. Han är cracked. Han är död. Nu byter vi plats. Nej, vänta. Vi får göra det sen. Jag måste först loota. Jag kan inte tänka. Vi lootar först, sen byter vi plats. Det blir för mycket i huvudet annars alltså. Den kommer jag byta ut ändå. Vi gör så. Den tar vi. Så. Nu byter vi här istället, okej. Okay. Vi tar den dit och den dit. Så blir det då, eller hur? Ah, det här är så komplicerat att byta nu. Speciellt med denna i inventorin. Pump tar vi. Åh, det är så laser. Nu ska jag rotera. Roterar vi här. Nej, jag fattar inte om jag roterar rätt. Alltså, det här är helt... Det här är helt kucko. Jag kan inte typ inte tänka länge. Okej, vi har AR på 2. Pump på 3. Den skiter vi. Jag har grå AK. AR. Och grön tack. Och där ligger också en grå AR. Fattar ni vad dålig inventory jag har? Jag har haft sån otur denna challengen. Jag får dåliga vapen. De flesta gamesen har jag inte ens fått några shields. Jag kan typ inte sikta, jag kan typ inte träffa någon död dynamus. Alltså allting har gått emot mig denna challengen. Otur-challenge är detta. Alltså det är sån laser alltså, det finns. Det finns ju ingen sån laser som jag. Nu roterar vi. Boom, boom, boom. Jag vet inte ens om det blir rätt, jag bara roterar nu alltså. Det går typ inte med den här. Den får jag ta. Nu la jag sig dock mina grejer rätt. Typ. Inte bra. Nu har jag bra grejer. Jag kan vinna detta. Jag har mycket mats, bra grejer. Mitt inventory ligger ändå hyfsat rätt. En är dock här under mig.
Där har vi en till. Då roterar vi igen. Roterar vi inventoryt. Vi drar den dit. Vi drar den dit. Och då hamnar ju den där. Åh. Det här är panik. Han är död. Så. Jag fattar att jag ska rotera inventoryt. Allting blir... Boom. Boom. Så. Nu blir det nog rätt. Vad har vi allt nu? C. Shotgun. 4. AR. 1, 2, 3 har vi heals. Ja, det här kommer bli svårt. Ska jag då? Fick jag 2 kills? Hur är en gång till? Eller? Hann jag inte rotera efter den killen jag fick där nere? Ja, det är oklart. Han här vill jag fan i mig ha. En pleb. Oh, hade han dratt mig där rakt i facet. Hade jag börjat gråta. Där har vi en till kill. Vi roterar här snabbt då. Den dit. Den dit. Den dit. Ah, det går typ inte att rotera ordentligt nu. Eftersom den ena tar ju 2. Så det får bli så här. Det får bli lite halvdan rotering just nu känner jag. Då har jag shotgun på 3. 1 har vi AR. Full pass kvar. Jag crackade här men sen hade han shield. Alltså bra bloom potato aim. Död. Så. Då roterar vi här igen. Den dit. Den dit. Så blir det va? Jag vet inte om jag roterar 100% rätt nu. Men det går typ inte. Pump på 2. AR på C. Minus på 1. Det är nog ingen som vet om jag roterar rätt eller inte. Jag får 12 kills. Det innebär att jag sätter mig här och campar lite. Det får man väl göra. Det är väl okej att campa lite grann eller? Kan de vara där uppe? Det kan de väl inte. Ja, vad fan är min AR där? Okej, fick jag hand. Då roterar vi igen. Då ska jag... Den ska dit. Den ska dit. Den ska dit. Så va. Det här är för OP. Hade inte då blivit nerfade? Ja, precis. Där fick jag han. Jag tog hela mitt HP. Nu ska jag rotera igen. Hur ska jag hinna rotera nu då? Hur ska jag hinna rotera? Jag hinner inte. Jag så här. Lite halvdant. Så. Vi bara gör det. Det är en mot en. Man hinner inte sladda om innan de skjuter nästa skott. Det är fan en mot en. Hade inte de blivit nerfade? Vad har vi i shotgunen? 3. Där har vi den. Såja. Oh my god. Det här var en svår challenge. Jobbig challenge. Blev det 15 kills? 15 kills. Holy shit. I alla fall. Se detta på YouTube. Måste rotera mitt inventory. Ett varv. För varje kill. Det var svårt att rotera där i slutet på grund av den dubbelslottsgrejen. Men det blev en win. Gillar ni det jag gör? Ni som ser det på YouTube. Tumma upp. Subscriba. Så ses vi i nästa video. Peace out.